Kalle Johansson, vi är på Superettans upptaktsträff. Är det första gången du är med på en upptaktsträff? Det är första gången. Hur var det där på scenen? Nej, men det var okej. Okay. Det var lugnt. Jag fick inte så många frågor, så det var inga problem. Ni blev tippade tvåa. Det förvånade mig lite ändå. Alltså, jag vet, första gången har inte varit den bästa, men jag trodde ändå att Kraft och namnet åtminstone att jag skulle tippas etta. Hur reagerar du på tipset? Nej, men det är väl alltid så här med de här tipsen att man får ta dem en liten nypa salt. Men det är klart att vi hoppas vara med där uppe och slåss om platserna. Jag tycker att vi har en tillräckligt bra trupp med en bra mix mellan ungt och gammalt. Så jag tycker absolut att det är ett rimligt tips, och vi hoppas såklart att vi kan vara med och slåss där uppe. Och ni möter seriefavoriterna direkt i premiären Öster om 8 dagar när vi spelar in där. Ja, nej, det blir intressant. Och som du säger, det är en seriefinal direkt i så fall. Så vi får väl se, det ska bli otroligt spännande. Och hoppas det blir bra tryck på Olympia också, så vi får en fin dag. Var befinner sig HF idag? Alltså, det har ju varit en försäsong där resultaten inte varit jättebra. Sen gjorde ni en väldigt bra match mot Kalmar. Mm. Det såg hyfsat ut mot AIK även om det blev en stor förlust. Men, hur ser du på var ni ligger i relation till seriestarten? Nej, men jag tycker det känns bra nu. Vi hade några skakiga veckor där i början där vi hade lite för djupa dalar kan man väl säga. Men efter Kalmar-matchen så har det känts bra och det känns som vi är trygga med det vi försöker göra. Och sen såklart så är vi inte klara på långa vägar, men det känns som, vi är på god väg, och inför nästa vecka så känns det jättebra. Det ska bli otroligt kul och börja en ny säsong och med en sån stor match som vi sa innan mot Öster, så på hemmaplan dessutom. Så men det känns bra och det känns fantastiskt kul. Hur viktig var den där vinsten mot Kalmar för laget, alltså i laget? Är det bara viktigt för att ha ett bra resultat, eller är det också för att man liksom fått kvitto på prestationen? Nej, men jag tror framförallt att prestationen är väldigt viktig. Att vi får liksom känslan av att vi kan spela bra och mot ett så skickligt lag som Kalmar också, som vi dessutom har fått stryk 2 veckor innan med 4-1. Så jag tror det var otroligt viktigt både för moralen, men också att vi liksom får känslan att vi kan vinna över ett allsvenskt lag till exempel, som mot Kalmar. Sen mot AIK så tycker jag ändå att det finns delar som vi kan ta med oss i den matchen, även om vi förlorar med 3-0 som såklart inte är jättebra, men det känns som vi är på väg. När vi som jobbar med det här från sidan är på ett sånt här ställe, så känner man att fan, nu är snart premiär, nu börjar man tagga igång. Gör man det som spelare också, eller är det? Ja, men det gör man. Man märker att det börjar bli allvar. Sen så har vi haft cupen för några veckor sedan som vi inte har haft på något år. Så då blev det liksom tävlingsmatch direkt. Och det är också en annan känsla att börja säsongen med tävlingsmatch också. Sen såklart så känns det på hela Olympia och i stan också att det börjar närma sig premiär, och det är ju fantastiskt kul. Gott, tack så mycket Kalle. Tack. Vi ses om 8 dagar på Olympia. Det gör vi.